så tittar ni på mina fötter och gör likadant som dem. Lucka på, lucka på i min gamla kofta. Lucka på, lucka på i min gamla kofta. Andra hållet hade jag, hade jag käng och galoppen. Skulle jag aldrig gå i tofflor. Yeah.
ända bort till skogen. Det går någon i skogen idag. Det kanske är någon som är ute och tittar efter svamp. Eller pinnar. Kanske. Här kan vi känna på våra huvuden. Här kan vi ju låtsas att vi har en skog allihopa. Nu känner jag att det går någon i min skog. Känner du också det? Det går en man i skogen. Han kommer till ett hus och knackar på. Han tittar in genom fönstret och öppnar dörren. Och det är en sån här gammal dörr som gnisslar lite grann. Han torkar sig på mattan och går in. God dag. God dag, god dag. Nu känner jag att det går någon mer i min skog. Det går en man i skogen. Han kommer till ett hus och knackar på. Han tittar in genom fönstret och öppnar dörren. Torka sig på mattan och gå in. God dag, god dag, god dag. Och vem är det som bor där inne i huset då? Ja? I det lilla huset vid skogen slut. Det kan vara en gammal katt. Eller gubbe. Eller gubbe. Tomte. Tomte, är det också? Tar vi fram en tumme i taget.